Då står vi här med Roger Richtoff som är nummer 2 på Alternativ för Sveriges EU-lista. Du har precis hållit tal här på Alternativ för Sveriges torgmöte i Rosenbadsparken i Stockholm. Vad talade du om, Roger? Jag talade om rätt mycket om avtalet med USA. Själva EU-biten och motståndet mot EU, den är ju känd. Det hade ju du själv tal och andra. Och då tänkte jag, ska jag ändå belysa det här DCA-avtalet, förräderiet mot vår självständighet från de här politikerna här, som jag betraktar som väldigt okunniga och farliga, gränsande till idioti från de här besluten utanför folks egentligen kunnande och veta. Det talade jag mycket om. Varför tror du att det inte råder någon debatt om DCA-avtalet? Det är en gigantisk fråga och det ska beslutas om bara några veckor. Ändå tror jag att det är väldigt få som känner till det här avtalets existens. Vad beror det på? Jag tror att det beror på en viktig sak, att man inte vill att svenska folket ska veta det. För om de visste vad det innebär, då tror jag att motståndet skulle bli mycket, mycket kraftigt mot det här avtalet. Och genom det här spelet som man kör bakom ryggen på svenska folket, där man träffar sådana här avtal med USA, att placera ut till exempel även kärnvapen, säger man ju ingenting om. Det gör att hotbilden och säkerhetsriskerna ökar. Det vill man inte att folk ska börja diskutera. Vad innebär det här avtalet egentligen? Det tror jag är en av huvudskälen till det. Det andra är att man begriper inte konsekvenserna av det här. Konsekvensanalysförmågan hos de här som sitter i riksdagen här, den är nästan obefintlig. Sverigedemokraterna var ju tidigare emot NATO, nu är man för. DCA-avtalet är ju skilt från NATO och många som betraktar SD som ett nationalistiskt parti hade nog trott att partiet skulle vara kritiska mot ett sådant avtal som i praktiken ger upp territorium och befogenheter till främmande stat. Ändå hör vi ingenting från Sverigedemokraterna. Vad beror det på? Man har ändrat uppfattning nu. Nu är det makten som hägrar för den här lilla klicken i toppen. Det finns många duktiga Sverigedemokrater. Men toppen som styr är inte... Jag arbetar inte för Sveriges bästa, va? Och det innebär då att följverkningar utav det här, ändringen utav SDs politik, har ju gått ifrån att vara nationalvänlig, kan man säga, till att inte bry sig särskilt mycket om Sverige. Migrationspakten gick man med på, eller hur? Det innebär att vi fortfarande tar emot det här. Elva paradigmskiftet som man lyckats med snart, det är ju plastpåseskatten. Det är ju liksom det huvudnumret, va? Det är ungefär där, va? Nu har man problem med sina trollfabriker och så vidare. Framförallt att man ljuger. Man ljuger konsekvent. Man går in i det här DCA-avtalet och ger bort på självständighet och säkerhetsfrågor och utsätter Sverige för en mycket, mycket allvarlig säkerhetspolitisk risk. Och det gör man. Och det eskalerar, alltså hotbilden mot Sverige. Det tror väl fan det att ryssarna reagerar när vi är beredda att sätta vapensystem i Sverige för att bekämpa Ryssland. Det är klart att det blir ett mål för ryssarna. Man förstår liksom inte konsekvenserna av det man gör. Vi får hela tiden höra att de åtgärder regeringen har vidtagit, först genom att föra in oss i NATO och nu genom att förbereda DCA-avtalet, gör Sverige säkrare än innan. Tvärtom. Det är precis tvärtom. Att vi skapar själva, bygger på ett narrativ där Ryssland är det stora hotet. Och för att bibehålla detta så måste man ju ta fram, titta nu, Ryssland vidtar de här åtgärderna. Ja, det gör de. Men varför gör de det här? Jo, därför vi hela tiden eskalerar med ännu mer vassa vapen. Nu kommer det DCA-avtalet där vi utplacerar robotsystem riktade mot Ryssland. Och då kommer det motåtgärder från ryssarna. Okej, vi riktar in våra taktiska kärnvapen mot er. Och titta, nu hotar de oss igen. Och cyberkrigföringen ökar. Ja, men det är klart de gör. De vidtar ju motåtgärder. Det blir en kapprustning istället för en avspänning. Ja, ryssarna är inte att leka med. Jag har aldrig varit rädd för dem. Men det var när vi hade ett försvar som var respekterat av ryssarna också. Ett starkt svenskt försvar. Men vi hade ju upp till 700-800 000 man. Krigsförband. Vi hade ju 15, 17, 18 brigader när jag gjorde min officerskarriär i början. Vad har vi nu? 1,5 som ska NATO-anpassas på 2. Det här är ju total rasering av det. Och med pengarna vräker man ut. Du får ju ingenting för pengarna. Det går ju till hela NATO-administrationen. Det går till Ukraina.
Och det går till massor med officerare och andra, vapenindustrin framförallt. För det vi har gett bort nu måste kompletteras, säger man. Ja, men det är mycket dyrare. 3-4 gånger dyrare. Jaha, varför det då? Ja, men det är ju efterfrågan på vapensystem. Och då går ju priserna upp. Det är ju konstigt. Någonting jag märkte i debatten är att vi som har kämpat för ett starkt svenskt försvar under många års tid och som nu även är emot NATO-anslutning och emot JC-avtalet. Vi blir ofta kallade för förrädare, rent av landsförrädare av de andra. Och jag har lite svårt att se hur personer som själva har varit med att slakta 95% av svenska försvaret och därefter föra in oss i utländska allianser och upprätta avtal med främmande makt, hur de med någon som helst trovärdighet kan kalla andra människor för förrädare. Är det här någon form av projicering eller vad det är fråga om? Ja, det kan man ju tro. Att det är, alltså, argumentationen för NDCA-avtalet, det finns ju inte där. Och då börjar man ju kasta epitet på varandra. Mm. Du är landsförrädare, du är det och så vidare. Det påminner ju väldigt mycket om invandringsdebatten där alla kritiker var rasister under många års tid. Ja, så är det. Och jag har ju försvunnit nu. Då börjar man ju se att, som jag sa, och jag fick mycket kritik för det av Sverigedemokraterna här. Vi befinner oss i ett lågintensivt inbördeskrig, så ja. Och det var ju väldigt skrivet för ett antal år sedan. Men nu är det ingen som skriker när jag säger det. Det liksom kommer efteråt. Man känner sig lite för, vad kan vi säga det här? Och till skillnad från våra parti så står vi ju en rak linje. Vi tycker så här. Jag behöver inte fråga eller tänka, vad sa jag då? Jag kan säga, jag vet precis vad jag sa då. Jag tycker likadant. Vi driver de här frågorna på samma sätt. Och skälen till att lämna EU är ju klara. Sen kan man ta den eller den argumenten. Men jag behöver inte fundera på vad var det jag sa då. Nej. Och det måste man göra politikerna, vad sa jag då? Politiker som ljuger hela tiden måste ju komma ihåg alla sina lögner, annars blir de avslöjade. Det är fördel med att tala ur sanning så kommer du alltid ihåg vad du har sagt, va? Precis, jajamän. Avslutningsvis, hur känns det här nu inför EU-valet? Det är precis en månad kvar nu. Jag hoppas ju verkligen att folk går ut och röstar. Förra valet så fick man ju, jag fick en hel del brev och sa att det viktigaste var att byta ut regeringen. Och jag kan förstå det argumentet i det valet. Men de här argumenten nu, om ni verkligen vill att vi ska stå i EU och säga att vi vill lämna det här tillsammans med många andra partier och krafter som växer i Europa, då får vi ett genomslag. Och den första genomslag vi får, tror jag, det är att man bromsar EUs utveckling till att bestämma allting. Man kommer dämpa sig. Därifrån fortsätter vi sen för att lämna EU parallellt med vi bygger samarbetsavtal och så vidare. Det kan vara Interpol, kriminaliteten som inte känner gränser. Det finns många samarbetsområden som man kan utveckla i vägen mot att lämna denna. Jag tycker det är en viktig punkt du lyfter här, för att Sverigedemokraterna säger ju ibland att det är bättre att försöka vara kritisk inne i EU än att driva svexit. Men det ena utesluter ju inte det andra. Nej. Om vi tar plats i Europaparlamentet så kommer vi givetvis rösta nej till all form av maktförskjutning av EU. Nu tror inte jag att man kan påverka EU inifrån. Men visst, vi kommer ju vara den mest kritiska rösten av alla. Men parallellt med detta driver vi svexit som ett mycket större mål, ett mer långsiktigt mål som naturligtvis kommer ta lite tid, men den debatten måste börja. Precis. Men man kan väl konstatera att man med vår politik får allt det SD står för och betydligt mer, skulle jag vilja säga. Vi får en realistisk politik och du kan lita på AFF, du kan inte lita på SD. Det skulle man ju fråga dem på den här partiledardebatten. Ja, men ni gick ju med på migrationspakten. Precis. Då blir det ju inga murar. Jag har ju gått med på att inte ha några murar. Exakt. Ja. Nej, nej, det är helt, helt befängt som sagt. De är bara en meter höga så du kan inte driva över dem. Ja. Det funkar inte. Exakt. Och det är just det här att du vet inte, du säger den ena saken en gång, det är plakatpolitiken, va? Mm. Och så ska man rösta på, vi bygger murar, va? Mm. Det är lite annorlunda, vi bygger inga murar, så en annan tokig politiker. Mm. Nu kommer de här säga, vi bygger murar. Det är ju frågeställning, det gör ni ju inte. Nej. Migrationspakten är ju tydligt exempel på det. Ja. Tvingande invandring till Sverige. Ja, det är en meter höga. Och precis. Ungefär 200 000 i böter per. Mm. Nej då. Mm. Om den siffran stämmer, det kan jag inte svära på. Men det är den som figurerar. Mm. 200 000. Utan skattepengar naturligtvis. Jajamän, såklart. Det minskar inte någonting där inne. Nej, precis. Nej, det är väl EU-avgiften och mycket annat ska gå till. Tack. Jag tackar så mycket, Roger, och du är med oss på fler torgmöten i den här turnén. Jajamän. Men imorgon ska vi till Gävle och då är det jag och Anders Bergström som talar. Ja. Tusen tack och på återhörande. Ja, ha det så gott. Hej då. Tack.